Tjena Lukas Pile. Tjena Göra. Hur är läget? Det är bra. Ja? Bra träning här på morgonen och snart avresa, så det ska bli kul. Ja, det var typ, det blir 2 veckor sedan vi spelade sist. Ja. Nej, man har gått och längtat nu i ett par dagar. Det var skönt att ha några dagar ledigt, så. Men nu börjar man längta igen. Så ja, hur lång tid tar det för dig innan du liksom börjar släppa att det är skönt att vara ledig och bli rastlös snarare? Men man sitter ju inte still när man är ledig heller. Nej. Det tar max en dag liksom. Sen vill man ju röra på sig liksom. Ja. Så. Kan vi att du spelar mycket golf? För det kanske inte har varit så jättebra golfväder den här ledigheten. Nej, det är slut med det nu. Ja. Så, nej, det var att hänga med mamma och pappa och hitta på saker med dem. Så. Mm. Nej, det var mysigt. Yes, och som du säger så sätter ni på bussen upp till Stockholm snart och sen tar ni flyget till Luleå och är i Norrland redan ikväll. Mm. Hur spenderar man en fredagkväll i Luleå? Ja, det är kallt där ute. Ja. Så det blir väl inte vara ute, så det blir väl sitta på hotellrummet och kolla Idol idag kanske. Ja, har du någon favorit? Jag tycker Nike är bra. Ja, jag tycker hon är bäst. Ja. Bra. Nu har vi släppt det här roliga, nu tar det tråkiga. Hockey, nej. Skämt åsido, men vi har spelat en gång mot Luleå den här säsongen. Torsk här hemma i BG Hockey Center. Hur ska IHK uppträda ikväll? Blir det för den som kollar för att vinna den här matchen? Nej, men jag tror det viktigaste är att vi fokuserar på vårt spel. Liksom. Och vet att det är en lördag uppe i Luleå, så det kommer vara bra tryck, så smarta beslut, våga spela med pucken och liksom brösta upp sig, liksom var redo för spel, så vet vi att vi är bra liksom. Så det är väl mest det, att förbereda sig psykiskt. Mm. Det känns som att Luleå är ett lag som kan vara bäst i ligan på att spela på ledning. Att få de första målet är de jävligt duktiga på att liksom stänga och ta med sig 3 poäng. Hur undviker man att hamna i underläge mot dem? Ja, men det är väl främst att vara redo när pucken släpps. Liksom. Första 10 kommer de komma ut stenhårt, och det ska vi också göra. Vi ska visa att vi är redo liksom, och att de inte får en tidigt mål. Liksom, utan vara redo från start, det är nyckeln. Det är det alltid. Mm. Om vi blickar lite längre fram än Luleå-matchen så kommer det sen 3 matcher. Ja. Nästa vecka, och sen så är det nästan, jag tror det är 3 matcher veckan efter också. Det är tätt här nu fram till jul. Det är lite svart och vitt med hur det har varit de här 2 veckorna. Hur ska det bli? Ja, nej, jag tycker det är skitkul. Det är spela varannan dag, det är det bästa liksom. Och nu har vi ju tränat hårt här under uppehållet, så vi ska vara redo liksom. Nej, det ska bli jättekul. Bra, tack och lycka till imorgon. Tack för det. Glöm inte mikrofonen. Nej. Nice. Jag tappar bort mig lite där. Det är okej. Okay.